I Malmö så planerar man att bygga en moské i Rosengård. Precis som många andra moskéer är det oklart vad finansieringskällorna är och om pengarna kommer från främmande makter. Under korankrisen så uttryckte nästan alla moskéer att yttrandefriheten skulle begränsas för att förbjuda koranbränningar. Det finns flera exempel genom åren där moskéer upprätthållit ett kulturellt utanförskap genom att sprida värderingar som är främmande i Sverige. Det finns exempel på moskéer som har kopplingar till regimen i Iran, Muslimska brödraskapet eller någon annan organisation eller land som driver en fientlig politisk agenda i Sverige. Min fråga till integrationsministern är därför: hur kommer ministern agera för att motverka moskéernas negativa påverkan på samhället? Tack, arbetsmarknads- och integrationsminister Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Regeringen arbetar för att säkerställa att medel inte går vare sig till organisationer eller föreningar som främjar extremism eller undergräver demokratin, som agerar i strid mot våra grundläggande värderingar uttryckta i Sveriges rikes grundlag. Vi har aviserat att vi kommer utreda förbud mot utländsk finansiering av trossamfund och andra organisationer på hela civilsamhällets område. Det här är centralt för att motverka extremism och den verksamhet som har snarare till grund att jobba för separatism snarare än inkludering och ett Sverige där vi håller ihop. Så att detta är centralt för regeringen, och jag hoppas att vi återkommer i den fråga där vi har aviserat en utredning mot att motverka och se till att den här typen av finansiering inte blir möjlig. Tack.